Och Malmö vann till slut med 3-1. Men det började ju bäst för Molde. Malmö hade ganska stora problem inledningsvis i den här matchen att skapa någonting. Molde skapade inte heller sådär väldigt mycket, men Gullbrandsson gjorde i alla fall 1-0 i den 29 matchminuten. Och så kom då svaret via straff, Ado, i slutet av den första halvleken. Och så var det Kron då som fick sätta dit 2-1 målet. Fint förarbete där av Rakip som Åge Hareide plussade för. Han var väldigt bra den här matchen, Rakip. Och det var Kron också. Han hoppade in, ett pickt inhopp av Simon Kron. Som sagt inte har fått så mycket speltid under säsongen som var. Ja, Rakip var det, ja. Titta på det här konststycket. Det där är fotbollsgodis från Erdal Rakip som var nöjd med att få avsluta målskyttet i den här matchen. Och se sitt Malmö FF vinna med 3-1. Och frågan som vi också ställer oss naturligtvis är...